14.09 äh, för matte 2 och matte 2b. 13.09 eh, för matte 2c. Ge ett exempel på ett ekonsystem som har lösningen a och b där då. Välj själva ekonsystem som har lösningen, det är exakt samma. Olika sätt att uttrycka sig. Eh, jag har skrivit här två y då. Ett två ekonsystem. Tänker att jag ska ge er Eh, enkelt i den första och lite mer komplicerad än det andra. Så till exempel nu då det enklaste. Alltså 2 plus 3 är lika med 5. Alltså x är 2 plus 3 är lika med 5. Då är det klart. Vill ni komplicera lite för andra så har vi negativ 2 plus 7 Så ser ni att negativ 2. Plus 7 är också 5. Så att ni behöver inte äh, ha positiv hela tiden. Ska vi titta om vi har en, en, en funktion eller en funktion som har bruktal. Alltså en halv av två är ett så det måste vi ha fyra. Så att det blir fem. En, ena, en annan tre fyra delar av två. Och det är negativ 3 negativ fjärdedelar av 2 är negativ 1,5 alltså 3 halv. Så jag måste ha 1,5 så det blir 5. Så jag måste ha, det jag måste ha 602, 13 halv. Om ni vill förenkla den. 0,75x plus 13 eh, Ah, nej, 6,5. Om vi tittar på den eh, lösningen då så har vi negativ 0,75 alltså 3 4 dollar, gånger 2 plus 6,5 hoppas jag att vi får 5. Och vi fick 5. Så det, det passar. Ni kan komplicera hur mycket ni vill. Men börja med enklare så att ni kan se hur, hur det utvecklar. Okay. Vi ska ta, ta Bino då. Så tar jag en annan penna. B. Jag tänker om jag kan också göra lite enklare och sen lite svårare sen. Svårare sen. Eh, kan tänka oss att vi har i är lika med eh, negativ 3. Och jag måste ha 4,5 för att få eh, den här är negativ 3. Och jag måste ha 4,5 för att få 1,5. Och den andra, om jag har negativ, negativ 3 så har jag 3 redan plus 1,5. Vi tittar på den igen på vår miniräknare. så ser det ut så här. Eh, negativ 3 plus 4,5 så får jag den. Sen den andra negativ. Negativ 3 plus 1,5. Så får jag också... Aj. Negativ. Och det var fel. Ska vi titta. Vad har jag gjort fel där? Eh, negativ. Negativ. Oh, <laughs> Okej, okay. det ska vara minus 1,5 där. Vi ska titta nu. Jag gör fel där. Det ska vara minus 1,5. Eh, där. Minus 1,5. Okej, okay. ska vi titta nu igen. Negativ. Negativ 3. Minus 1,5. Då så. Det blev 1,5. Det blev det rätt. Som sagt, ni kan komplicera. Och ni kan... Ah, Ja, hur det här är en av de uppgifterna i boken som det finns oändlig eh, lösning. Så det, de, de exempel som jag gav är bara en av de, ex, de möjliga eh, lösningar. Men det finns oändliga lösningar eller svar.